Jag vet inte varför de får sådana bygglov till sådana stora slott som de bygger. Men det kan väl sticka i ögonen lite, ja. Lägg av! Ni fattar ingenting! Lägg av! Här på Västsveriges dyraste gata, Matilde Hemsvägen i det exklusiva bostadsområdet Obås utanför Göteborg, kostar en villa i snitt 23 miljoner kronor enligt statistik från bostadssajten Booli. Här bor bland andra skådespelaren Hans Mosesson, tidigare medlem i provbandet Nationalteatern, men kanske mest känd som före detta ICA-styr. 1985 köpte familjen huset för 415 000 kronor. Idag är villan värd cirka 10 miljoner. Men Hans Mosesson tycker inte om sina grannars nybyggda stora lyxvillor. Det förstör hela området, menar han. Allt som är sunt och vackert och attraktivt, det är ju, det snor ju de rika så småningom. Och då var det verkligen väldigt enkelt och det fanns liksom ingen snobism. Nu har det ju byggts väldigt mycket runt omkring här. Vi känner ju oss lite trängda och vi skattar oss lyckliga att barnen har fått växa upp här inom citationstecken, den idyllen som rådde här. Det är ju ett stort bekymmer hur samhället utvecklas och med vilken fart de här klasskillnaderna bara ökar och ökar. Det kommer att... jag är övertygad om att det kommer att bli en rekyl på det så småningom. Nu överväger han till och med att flytta ifrån Hovås. Vi fick ju ändå 20 år av enkelhet och småskalighet. Så att vi känner väl att kommer de igång med vissa saker som finns i plan här, då är det dags att packa och dra härifrån.